namnet The Plutonium Cathedral. Plattan heter The Plutonium Cathedral därför att den handlar om teknologin som vår tids religion. Så plutonium står för teknologi och cathedral står för religion. För mig är det dessutom ett vackert namn. Vackert eller inte, The Plutonium Cathedral är en mycket pompös och bombastisk platta. Ibland är arrangemangen så dramatiska att förmodligen självaste Shakespeare skulle tappa taken. På några av låtarna har Vacuum till och med tagit hjälp av en symfoniorkester från Moskva. Men inte dramatisk, men det är ett uttryck som vi tycker om. Det kanske man inte är så van vid idag, så att många kommer nog att tycka att den låter annorlunda mot mycket som görs idag. När jag lyssnar på den så får jag den här lite känslan av domedagen år 2001. Lite här med nedräkning så här. Ja, men det är väl lite nedräkning, men det är väl ingen domedag 2001. 2001 är ju framtiden, det är ju någonting fantastiskt. Det är ju intressant vad som händer 2001. Det är ingen domedag. Way to heaven when I breathe clouds beneath my window. I texterna så kommer det ju inte något budskap att det är en domedag som är nära. Men i och med att musiken är dramatisk och det är mycket moll, så kan man ju uppfatta den som det mörk. Och det är klart att Vacuum har en mörk underton i sig. Alla band skriver ju om det de är intresserade av. Är de intresserade av att turnera och ragga massa gruppvis, så skriver de antagligen låtar om det också. Men vi är mer intresserade, vi är ganska nördiga. Vi gillar att sitta hemma på kvällarna och läsa tjocka böcker och så pratar vi mycket om astrofysik och naturvetenskap överhuvudtaget. Så det är naturligt för oss att skriva om det, självklart. Det är sånt vi gillar. In the eyes ahead I see your green by a spare. Clean by a spare. Vacuum har ingen humor. Vi har ingen humor alls. Alla andra är så skojar nu för tiden. Jag tycker alla andra artister håller på och skojar så mycket. Vi är så roliga hela tiden, så vi är inte ett dugg roliga. Det är ett badrum. Vi är inte ett dugg roliga i Vacuum. Vi är inte ett dugg skojiga. Men vi tycker de var allvarliga och pretentiösa. Vi gillar det. Så att då får alla andra fara omkring och skoja och vara trams hela tiden. Så kan vi vara seriösa istället. When I breathe clouds beneath my window. I see rockets in the sky. Nästa singel från The Plutonium Cathedral är Pride in My Religion, men det är oklart när den släpps. I mars och april.